Jag är för lång så jag får väl typ sätta mig igen. Är du beredd? Ja. Nära, färdiga! Krakar! Bryt. Nu! Ska vänta, nej vänta, okej nu. Kör! Kör. You broke his ass! Tagning två! Tagning två! Time for some baby stunts! Hoppa negaro! Oh fuck yeah, that baby stunt! What the fuck? What the fuck is it doing? Kid? Tack för att ni tittar, gilla videon och prenumerera. Vi ses väl i nästa video. Bye!